Hej Carina Berg. Hej Harry. Är det okej att intervjua dig fast jag inte har jeansjackan på mig? Nej, men jag är ju glad för det, för sist när du hade jeansjackan så gick ju allt åt helvete och hela intervjun försvann. Så det är väl bäst, det visade sig att det var din otursjacka. Så ställ dig nu på din position i din ylletröja istället. Tack så mycket. Hur kör vi? Hur var det att stå och slå på Dolph Lundgren? Från början så mesade jag lite och då skrek hans tränare hårdare. Och då tog jag i så hårt jag kunde och Dolph stod så här. Och då kändes som att han hade ju mer makt än vad jag hade. Men det var ju jättekul. Har du slagit det hårdaste du kan i någons mage någon gång? Ja, jag tror det. Har du? Vem då? Ja, det var väl någon killkompis. Jaha, jaha. För detta vän. Nej, men det var jätteroligt att slåss. Får man inte säga. Ja. Hur var det att flytta in hos Anna Bok då? Bra. Det var ju spännande. Alltså Anna Bok är ju en sån person som man har en bild av. Hon har ju figurerat väldigt mycket i media. Men kanske inte alltid på sina villkor. Så det var väldigt roligt att hon öppnade dörren när jag fick vara hemma hos henne. Jag klev in i hennes dörr som en 34-årig vuxen kvinna med småbarn. Och regrederade till någon typ av 11-åring ganska snabbt. För när man är hemma hos henne så är hon så här. Lägg dig ner, ska jag puffa din kudde, här är en kopp te. Och sen målade hon mina naglar och jag var så här. Och när det 3 dagar hade gått så var jag så här. Jag är hungrig. Det är lite hemskt, men ändå mysigt. Är det någon du har ångrat att du har flyttat in hos? Nej, alltså det har ju skapat svår avundsjuka ett par gånger. Till exempel hemma hos Henke Lundqvist. Inte bara för att han har en fantastisk fru som är en sån person jag gärna skulle leva med. Utan för att han ju bor då på 43:e våningen. Med någon typ av terrass som går runt. Och så var han så avslappnad när han skulle visa runt mig. Så här, det här är vardagsrummet. Och jag var bara så här, vardagsrum. Det är ett vardagsrum. Och så var hela Manhattan ut. Så jag ångrar inte på det hela taget. Men jag går ju därifrån med lite svart känsla. Mm. Har du blivit kär i någon du har sovit över hos? Alltså jag har ju blivit lite kär i nästan allihopa. Och ibland är det inte alltid den jag flyttar in hos. Utan det kan vara dens äkta hälft som är så här. Ja, det har varit många sådana. Mia Parnevik skulle jag gärna ta över som fru. Mm. Det skulle du med, Harry. Hon skulle älska jeansjackan.